Pippi Långstrump, tjola hopp, tjola ej, tjola hopp, utan ta. Här kommer Pippi Långstrump, här kommer faktiskt jag. Karlsson, Karlsson, världens bästa Karlsson. Karlsson, Karlsson, hoj, här kommer Karlsson. Hejsan hoppsan, lillebror. Hej Karlsson. Fiffiffilura, fiffiffilura, det är jag lilla Karlsson bra. Fiffiffilura, fiffiffilura. Ska vi ut och flyga? Gör lite kuckelimuck medicin. Hoppa på. Okej. Karlsson, Karlsson, ingen faktiskt ingen annan Karlsson gillar jag så bra som mig. Rövardotter!